problem. Alla har vi dem. If I was your boyfriend, I never let you go. Justin, släpp då för fan! Stammar jävel! Men varför har vi problem att må så dåligt då? Jo, för att vi tror att alla andra har det så jävla bra. Och den depressionskällan kallas Facebook, mina vänner. Men tänk dig själv, du sitter hemma, du är på dåligt humör för att det var fisk med kaviartäcke till lunch på skolan. Och så loggar du in på Facebook. Nej, vad gör du? Då ser det ut så här i alla fall. Jonna Persson, 14 år, sitter och skriver. En månad med älsklingen idag, grattis till oss ja. Och tänk att vi träffades på ett bårhus, galentjej.se. Nej men så ser man det där, så sitter man där naken ensam hemma och bara... Jaha. Sen vill man ju inte verka patetisk själv, så man sitter hemma, tittar sig omkring lite och förvrider sanningen och hittar på en egen jag är lycklig och självständig status. Har piercat min navel nu, jag har fått ganska mycket komplimanger över att jag ser ut som Hugh Grant och jag är bäst. Åh, bekräftelse. Sen kan jag känna lite spontant att det finns för lite medmänsklighet i vårt samhälle vi lever i idag. I skolan också, för jag minns i sexan, det var verkligen no mercy på idrottslektionerna. Ingen mercy alls. Vad är mercy på svenska? Mercy! Mercy! I will beg you for mercy! Man kunde för fan gå på cellgifter och ha typ struphals tungcancer. Men man var ändå tvungen att vara med på gympan. Och allt på grund av en enda frågeställning som är så idiotisk och ologisk som det bara går. Men det funkar ändå. Usch. Okej, William, det kommer gå bra. Fröken kan inte bli... Det kommer gå jättebra, William. Okej. 1, 2, 3. Jo, hej fröken, hej. Du, jag har brutit alla ben i min arm. Och här är några underskrifter och läkarintyg från mina läkare och vårdnadshavare. Och jag kan inte vara med på gympan idag. Men William, får jag fråga dig en sak? Ja. Springer du med armen? Nej, men... Springer du med din arm, William? För om du gör det så är det bäst jag ringer Mr. Guinness nu på en gång. Men... Barn! William vill visa 60 meter med högerarmen. Sen är det ju så att jag lider av en diagnos som kallas astma. Ni trodde jag skulle säga dyslexi, men jag kan skriva. Om jag överanstränger mig för mycket så blir mina lungor slemfyllda och jag kan inte andas. Men tog fröken hänsyn till det? Nej, det gjorde hon inte. Bäst jag går fram till fröken. Du fröken, jag har det jättejobbigt med astman idag. Jag orkar inte mer, jag måste få vila. Men William, här kommer en fråga. Springer du med dina organ? Öva. Jo, men springer du med dina lungor? Men fröken, jag kan inte andas. Vad ett väldigt patetiskt svar. Jag vill ha svar på min lilla fråga. Nej, men... Då är William med orienterar. För är man på skolan så är man med på gympan. Förstår du vad jag tänker? William, du får 30 sekunders vattenpaus, men det är allt jag kan erbjuda denna afton. Lisa, öka takten. Och det är stunder som dessa som jag blir avundsjuk på er tjejer också, för ni kan ju bara komma med ett... Men alltså fröken, jag har ju lingon om veckan. Men gud Lisa, är du okej? Vet du vad, jag går och hämtar lite tamponger jag har i bilen. Och William, det är bara att du reser dig igen. För jag reser mig igen. Det är hormonerna nu när han är tonåring. Nu ändrade jag vitbalans. Ja, det gjorde jag. Jag vet hur man ska göra One Direction manligt. Baby, you light up my mind like Skrillex, yeah! It's the most beautiful time of the peace, nigga! Har ni tänkt på att frasen jag önskar jag kunde säga detsamma? Den är inte taskig egentligen. Nej, det är bara våra fula tolkningar som gör att vi tolkar det som något taskigt. Men alltså, man kan ju fortfarande bry sig. Alltså brorsan, ja, det kan verka lite gay att se det rakt ut med det, så jag är verkligen glad att du är min vän, ja. Josef, jag önskar att jag kunde säga detsamma. Jag önskar att någon dag kan jag säga samma sak till dig. Ja, du börjar också gråta. Wop. Hej då!
kram, kram. Jag vet att ni älskar mig. Nej, det gör ni inte. Jag är ensam och förtryckt och jag har inga vänner.